Marina Pettersson Engström. Då är det dags igen. En bra slagen hörna och den hamnar i mål. Den går i mål och det är Chukwudi som gör det. ...1-0 för Örebro och det kommer efter en falsk situation som får betecknas som tilltrasslad. Sarah Michael är det som vinner bollen i mitten. Brett Maron orkar inte stå emot och 1-0 för Örebro. Och Gonash och Woody med sitt första mål för säsongen. Oj då, titta på det här. Margret Lara Widarsdottir. Ja, det blir passning och det är mål! Vilken snabb kontring! Vilken replikering! Rasmussen gör målet. Jag tänkte att, ja, men vilket avslut hon står för. Margit Lara Widarsdottir går ju långt utanför. Men där dyker Rasmussen upp och rakar in målet och det är 1-1. Johanna Rasmussen, danskan, det var en väldigt lång sekvens där den här frisparken var en målchans för Örebro. Brett Maron tittade upp. Örebro var inte riktigt med. Ingen tittade boll eller många hade ryggen vända mot boll. Kastade långt till Edgren. Edgren såg alternativet där uppe. Margit Lara. Mycket fin löpning. Nolt hängde inte med. Och där borta fanns Rasmussen. Och Carola Söberg har fått kröka rygg. Samma 22 spelare som startar matchen och avslutade första halvlek får nu förnyat förtroende. Pettersson Engström med lite kyligt bollbehandlande. Och här väggspelet med Michael Lista Dahlqvist. 1-0! Vilken målform hon har! Ännu ett mål för Dahlqvist. Och det är 2-1. Oj, oj, oj. Och det påminner en hel del om målet mot AIK faktiskt. Där motståndet inte riktigt är med. Tidig ledning för Örebro 2-1. Och ett snabbt väggspel. Sarah Michael och Lisa Dahlqvist. Skottet inte så långt ut mot stolpen, men det räcker. För att besegra Brett Maron. 2-1 alltså. Oj då, här är det helt fritt och det är mål! Det är mål igen! Det är kvitterat och det är skyttedrottningen som gör det för Kristianstad. Margit Lara Widarsdottir. Två, vilken start vi har på andra halvlek. Vi har inte spelat 5 minuter än så vi har 2 mål. Ja, på deras tredje frispark den här matchen så blir det alltså mål. En skarvning och helt ren. Och så kyligt, kyligt som en skyttedrottning bara gör. Men samtidigt så kan vi väl vara lite besvikna på Carola Söbergs ingripande som slinker in väldigt retfullt. Bollen går väldigt bra centralt. Sarah Michael! Och hon blir brutalt. Blir hon nedgjord och får straff. Blir det rött kort dessutom också. Det är straff. Jag var på väg att säga att hon blev brutalt nedgjord. Det var ju inte fallet. Men en touch. En, tycker domaren. Utanför eller innanför. Vi måste se det där igen. Ganska mycket protester från Brett Maron. Nu ska vi se det här. Jag tycker nog att det känns som att situationen är utanför. Då ska vi se straffen.
Det är Marina Pettersson Engström för Örebro. Och det är rätt. Nej, hon tar inte den. Det är mål. Det är 3-2 för Örebro. Marina Pettersson Engström skickar in den där bollen i mål förbi Brett Maron som försökte stå emot. Hon gick åt rätt håll. Hon styr bollen, Brett Maron, men den fortsätter in i nätmaskerna. 3-2 och matchens femte mål. Hör och häpna. Och hon gör sitt första mål för säsongen. Marina Pettersson Engström. Lyftning och rensning från Pettersson Engström. Svaga rensningar. Det här kan bli någonting. Inlägget skickas iväg. Mera ifrån Kristianstad. Någon måste få ta på bollen också ordentligt. Och dålig hemåt Nick Sarah Michael. Och bollen går mot det öppna målet. Bollen går i mål till och med. Den går i mål. Och det är 4-2. Örebro vinner. Det är knappt styrfart på den där bollen. Och så här såg det ut. Sarah Michael lobbar in över en utrusande Brett Maron som inte hinner in i målet. Och 4-2. Sarah Michael får avgöra den här matchen. Och när hon gör 4-2 så vet vi att det är hennes tredje mål. Och därmed är hon näst bästa målgörare i KIF Örebro den här säsongen.